Då ska vi se. Jag har en bil som närmar sig en lång uppförsbacke med farten 90 km i timmen. Föraren frikopplar motorn och låter bilen rulla uppför backen. Hur mycket högre kommer bilen om man bortser från friktion och luftmotstånd? Och jag börjar med att titta på hastigheten här. 90 km i timmen. 90 delat med 3,6. Det blir 25. Det här är lika med 25 meter per sekund. Så där, för det är viktigt. Och så sen det som händer här. Det är att rörelseenergi omvandlas till lägesenergi. Så där. Så jag har att v i kvadrat genom 2 omvandlas och blir M gånger G gånger H. Och så sen så ser jag här att massan för bilen och massan för bilen går att förkorta bort. Och då får jag här då eftersom jag vill ha H ensamt så får jag att V i kvadrat genom 2 är lika med G gånger H dividerat med G på båda sidor. Så får jag att höjden som man kommer då är detsamma som hastigheten i kvadrat dividerat med två stycken g. Och den här höjden, det är ju den lodräta höjden, alltså rakt upp. Handlar ingenting om hur lång uppförsbacken är utan det är bara höjden man tittar på här. Så för att få fram höjden här så tar jag då 25 som är hastigheten. Torrkvadrera den och så delar jag med 2 gånger 9,82. 25 i kvadrat delat med 2 gånger 9,82. 31,8 meter. Så det här blir då ungefär 32 meter. Så svar. Bilen. Kommer 20 kommer 32 meter högre än vad den var tidigare.